Hallå godingar. Så här är det. Björn Ferry, Patrik Sjöberg, Ellen och Ace Wilder. Se upp. Vi vet vart ni är. Vi vet var vi ska hitta er. Och vi håller koll på er, bara så ni vet. Yes. Ni tror ni har koll på oss. Vi har koll på er. Hej på er. Hello.